Viva la vida, Coldplay här i format i P4 Radio Göteborg. Göteborg som är en stad som just nu hyser en filmfestival där det inte bara visas film, knyts kontakter och hålls seminarier. Det delas ut fina priser också. Cassandra? Nej, till. På lördag tillkännages vem det är som vinner Dragon Award Best Nordic Film. Och en av de nominerade filmerna till det priset är svenska långfilmsdebuten Apflickorna. Regisserad av Lisa Skann och med mycket fint foto av göteborgskan Linda Wassberg. Numera boende i Köpenhamn, men ändå göteborgska. Bägge två är utbildade på Danska Filmskolan i just Köpenhamn. Och Apflickorna är ett drama om maktspel och konkurrens kretsande kring flickorna Emma. Emma spelas av Matilda Paradiser och Cassandra spelad av Linda Molin, som bägge två tävlar i ridsporten voltige och kämpar om en plats i laget inför en tävling. Vi möter också bland andra Emmas lilla syster Sara, fantastiskt gestaltad av Isabella Lindqvist. Och det handlar om att bli människa, vad man är beredd att göra för att nå sina mål och hur långt man kan gå. En modern västern i Göteborgsmiljö om makt, sex och djur. Jag träffade regissör Lisa och fotograf Linda på Lagerhuset vid Järntorget i tisdags, dagen efter premiärvisningen av Apflickorna och bara en kvart efter den andra visningen på Draken. De är fortfarande mer eller mindre överväldigade och den första tidningsrecensionen har precis anlänt. Det står en massa roliga saker. Att du vill göra en musikvideo med R. Kelly. Vem är det? Han är R&B-artist, en av världens största. Ser du? Jag har ingen aning om någonting. Ja, Lisa och Linda, alltså precis efter andra visningen av Apflickorna. Publikens jubel, applåder, stå på scenen efteråt och förklara sin film. Hur känns det egentligen? Svårt. Du är fortfarande alldeles till det, verkar det så. Ja. En västernfilm i Frillesås och på andra ställen i Göteborg. Är du en fan? Du och Josefin heter hon som har skrivit. Josefin Adolfsson heter hon. Ja. Josefin Adolfsson och jag har skrivit manuset tillsammans. Nej, som jag sa så har vi ju valt genren till filmen för att vi tyckte att det passade tematiken att arbeta med den genren. Sen tycker jag otroligt mycket om Once Upon a Time in the West och Den gode, den onde, den fule och De skoningslösa. Ja, vi kan fortsätta i en oändlighet. Ni två träffades på filmskolan i Köpenhamn. Tycker uppstod direkt, eller? Ja, det gjorde du faktiskt i Berlin, kommer du ihåg det? Just det. Ja, vi träffades i Berlin. Det var första skolresan till Berlin. Som vi hamnade på ett ostronstånd. Ostron och champagnestånd tillsammans. Där stod vi hela kvällen sen. Det var jättemysigt. Och han kunde inte öppna ostron, han som hade ståndet, men det kunde jag. Så då fick vi gratis. Hur kan man bara få ett sånt jobb och så inte kunna öppna dem? Det är ganska många som har jobb de inte klarar av egentligen. Det är jättekul. Men ja, efter det så har vi hängt ihop. Vi gjorde... Jag gjorde mittfilm och avgångsfilm på filmskolan. Och sen har vi gjort en kortfilm efter skolan tillsammans. En novellfilm. Och så nu den här. Kommer ni att fortsätta tillsammans? Vill aldrig arbeta med någon annan än Linda Wassberg i hela mitt liv. Och jag har betalt, när jag får säga det. Nej, jag bara skojar. Nej då.
men så vi känner varandra så väl nu och vi har gått igenom kanske de värsta bråken på skolan, eller hur? Och nu är det bara, nu känner vi varandra så väl så vi vet när bägge två är stressade och pressade och hur vi ska stödja varandra igenom ganska tuffa situationer och pressade situationer och beslut som vi påminner varandra hela tiden och att vi har tagit och alltså en annan gång. Men också att det som är väldigt bra är att Linda har ett öga som gör att hon kan se bilder i de texter som jag skriver. Men att hon kan se det och det är ju en ynnest som regissör att ha någon som kan göra endimensionell text till något tredimensionellt och som kan, så Linda får läsa väldigt tidigt, får hon läsa manusen, så börjar vi jobba ihop. Är det Ingmar Bergman och Sven Nykvist som har återuppstått i kvinnlig tappning då? Nej, vi heter Lisa Askan och Linda Wassberg. Vi är ingen reinkarnation av någon. Jag tänkte förhållandet mellan fotograf och regissör. Som också nej, förhållandet är vårt eget och det är helt unikt. Icke jämförbart. Det är till dig. Från pappa och mig. Mm. Vill du följa mig in på mitt rum? Vi bestämde ju att vi skulle kolla på film. Jag vill också gå in på mitt rum. Apflickorna är ingen idyllisk skildring om den vackra sommaren bland hästhagar och björkar med förstulna ögonkast och lätta steg trippandes in i vuxenlivet. Tvärtom är den en tuff skildring av tävlingsinstinkt och kontroll. Jag undrar naturligtvis om detta bottnar i regissörens egna barndom. Det handlar ju alltid om att hitta det mest explosiva stoffet till din historia. Så det är så, det är bara utifrån maximalt drama som jag fattar mina val. Inget är en slump, allt är sant. Vad händer om ni vinner på lördag? Du menar, vad vi ska, menar du om vi blir glada eller menar du vad vi ska göra med pengarna? Ja, både och hur det kommer att kännas och om ni kommer att få det som en kick för att fortsätta göra någonting nytt storslaget. Det där får du nog fråga mig då, om det skulle vara så. Men, skulle det väl vara en fantastisk erkännande någonstans? Alltså, det går ju inte att drömma om egentligen. Att bara komma så här långt har ju varit helt underbart. Ja, just nu känns det bara fantastiskt att folk tycker så mycket om den och känns som att vi har träffat och rört någonting hos människor. Det betyder otroligt mycket för mig. Att det känns som att det är en publikfilm, som att publiken skrattar så mycket som de gör och att de sen blir knäpptysta och att det är så enormt, att det känns som att det är en otroligt bred film och att det kommer allt ifrån äldre män till unga pojkar till tonårsflickor till äldre damer, att det verkar som att vi har gjort Änglagård 4. Det är jag jätteglad för det betyder, alltså för mig är filmkommunikation och det känns som att vi har pratat med människor och det känns jätteviktigt. Så det är mycket viktigare än något pris faktiskt, måste jag säga. Bara den känslan att sitta igår med den publiken, alltså det var ju helt fantastiskt. Folk reagerade precis där man ville att de skulle reagera. Alltså det var ju helt otroligt, vilken upplevelse det var. Det rörde mig lika mycket som... Ja, du blev också gråt. Gråt.